Och jag har fått äran att få presentera Simon Johansson. Han ska prata med oss om apologetik. Visst har jag rätt? Precis. Snyggt. Ja, helt enkelt om hur man argumenterar och försvarar den kristna tron. Så du ska få köra igång. Och vi kommer att köra på fram till klockan 3. Sen så har ju ni valt ett andra seminarium. Och då får ni gå iväg på det sen. Så förhoppningsvis har ni redan koll nu på vart ni ska. Och om ni undrar någonting så kan ni komma till mig. Så vet jag på ungefär vart de andra seminarium är också. Men ja, vi kör igång. Så på ordet yes. Ditt. Tack så mycket. Otroligt roligt att se alla er här. Det var så många folk som var intresserade av apologetik, det här klamiga ordet, här i Lövvik. Ni kommer från alla möjliga olika delar av Norrland, eller hur? Sundsvall? Nej! Fantastiskt, där är jag från också. Övik, har man... Det var inte så många från Lövvik som jag trodde. Då har vi längre upp av Umeå. Jag har jobbat som taxichaufför. Jag har varit missionär i Kenya. Korta perioder, fast ganska många. Totalt har det blivit 9 resor. Jag är faktiskt också hederskrigare i en afrikansk folkstam. Det är inte många som kan säga. Jag har jobbat som kemi- och fysiklärare. Älskade saker sprängs och exploderar och håller på. Och nu jobbar jag halvtid som pastor i Pingstkyrkan Sundsvall. Och sen så pluggar jag teologi och med inriktning då på bibelvetenskap kan man säga. Så där har ni en liten bakgrund om vem jag är. När jag jobbade som högstadielärare i kemi och fysik så var det två saker ofta som var, eller tre saker som var kända kring mig. Det ena var att jag var kristen. Det andra var att jag gillade att göra bomber och sådana saker. Och sådana kemilärare är ju, ja, man kan ha olika åsikter, men många elever i alla fall. Och sen att jag var 32 år varmed då och fortfarande oskuld. Det var liksom ryktena som gick omkring på skolan med den här konstiga kemiläraren. Apologetik, det betyder egentligen bara argument för den kristna tron, för att den kristna tron är sann, eller försvar av den kristna tron när den kristna tron blir attackerad. Och jag är säker på att ni som går i skolan har hört kanske någon lärare eller andra elever eller någon gammal gubbe på tv eller vad som helst säga så här typ att förr i världen då trodde man på Gud, men nu vet vi ju. Och så säger de någonting i motsats till det. Eller typ att vi vet ju idag att Gud inte finns. Men det kan till och med gå så långt. Jag hade en biologilärare som första lektionen i naturkunskap från gymnasiet så gjorde han narr av tro. Han skrattade åt det. Han var en jättebra lärare på alla möjliga sätt. Han kunde jättemycket om biologi. Men han hade liksom någonting emot det där. Och är man då kristen eller funderar på att bli kristen eller intresserad av kristen tro, så kan det ju vara en bra idé att fundera på varför tror vi? Vad finns det för skäl? Vad finns det för belägg att tro på Jesus? Vad finns det för skäl att tro på Bibeln? Vad finns det för skäl att tro att tron på Bibelns Gud och tron på naturvetenskapen faktiskt går ihop. Och kanske till och med
styrker varandra. Vad finns det för skäl för de här sakerna? Och nu funkar inte min PowerPoint här, men jag hade lagt upp ett jättefint bibelord där precis nu, om det hade funkat. Och i det bibelordet som kommer från 1 Petrus 3 så står det så här: Herren Kristus ska ni hålla helig i era hjärtan. Var ständigt beredda att svara var och en som ber det förklarade hopp ni har. Men gör det ödmjukt, med respekt och ett rent samvete. Och där är just det här grekiska ordet apologia, som har gett upptog till apologetik, det finns där. Det här med att svara, att försvara, apologia. Det kan man säga så här, det står att vi ska göra ödmjukt och med respekt och allting sånt. Och tyvärr så kanske inte det är alltid vad som händer. Jag vet inte om ni har sett någon sån här debatt någon gång på YouTube eller någon annanstans mellan, då har man liksom satt ihop kanske någon aggressiv ateist, Richard Dawkins, Sam Harris eller någon sån där som liksom bara, Gud är ond och religion förgiftar allting och man borde liksom förbjuda folk att tro på Gud. Framförallt att lära sina barn att Gud älskar dem, för det är fruktansvärt hemskt att lära sina barn att Gud älskar dem av någon anledning. Och så sätter man ihop en sån ganska aggressiv ateist med kanske någon så här, ursäkta att jag raljerar nu, men någon typ fundamentalistisk amerikansk högerkristen som bara såhär, nej, Bibeln säger att jorden skapades på 6-24 timmars dygn, så att ni har fel. Och så får man liksom en debatt, och det är klart att när det är det som presenteras i media, då får ju vi en bild av, och folk där ute får en bild av att det går inte att tro på Gud och tro på vetenskapen samtidigt, eller hur? Så många gånger när jag går och pratar med människor om Jesus. Alltså, för jag älskar Jesus, jag vill bara säga det också. När jag var 19 år gammal så fick jag möta Jesus. Och livet med honom, det blir bara bättre och bättre för varje dag som går. När jag pratar med människor om det, att han älskar dem, att han har dött för deras synder, testa liksom. Då är det många som säger så här, om jag frågar, tror du på Gud? För jag kan le och se trevligt så att man inte ska tro att det är en sån här konstig person som har. Och så de bara, nej, jag tror på vetenskapen. Har ni hört det? Hur många är som har hört det? Jag tror inte på Gud, jag tror på typ alla nästan. Alltså, ursäkta mig. Det här ska vi inte säga till dem, men det är ganska puckat svar. Säg inte det, för vi ska göra ödmjukt och respekt. Men jag ska förklara för er varför det är ett dåligt svar. Om jag säger så här, varför kokar vattnet på spisen? Då kan jag säga så här, vattnet kokar på spisen därför att molekylerna, H2O, i vattnet, de tillförs energi från plattan. Där finns det en massa elektronik och grejer. Och eftersom de tillförs energi så börjar de vibrera och tar lite mer plats. Och så börjar det koka och så blir det ånga. Jag skulle kunna alltså ge en totalt vetenskaplig, fysikalisk, kemikalisk förklaring av varför vattnet kokar på plattan. Är det en rätt förklaring? Säger jag. Ja. Och jag skulle också kunna säga så här. Vattnet kokar på plattan därför att jag är sugen på en kopp te. Är det en rätt förklaring? Ja! Finns det någon konflikt mellan dem? Nej. Finns inte det? Alltså, vattnet kokar, jag kan förklara vetenskap, jag kan också förklara det utifrån att det finns ett personligt intresse eller någon som vill någonting bakom det hela. Och båda två är korrekta förklaringar. Så när vi pratar till exempel om tro på Gud, tro på vetenskap. Jag brukar svara så här, men jag tror också på vetenskap. Alltså, jag har alltid varit intresserad av naturvetenskap. Ända sedan jag började läsa typ naturvetenskap i mellanstadiet någonstans. Vi skulle göra sådana experiment och hålla på. Jag älskar det. Och fram tills jag var 19 år, när jag bestämde mig för att följa Jesus, när Jesus kraschade in i mitt liv och liksom förändrade mitt liv och mig på ett fantastiskt sätt. Fram till dess så försökte jag undersöka jättemycket så här, men tro, vetenskap går ihop, just för att jag var så intresserad av naturvetenskap. Och man kan tro på båda sakerna samtidigt. Faktiskt är det ju så att vi kanske behöver båda förklaringar. Och samma är det med världen. Vi kan förklara världen utifrån ett naturvetenskapligt perspektiv. Och jag måste säga så här, vi kristna, vi ska inte bara säga, nej, men vetenskapen är dum.
Ska inte tro på det. Det är klart, alltså, samma Gud som har inspirerat Bibeln, samma Gud som jag pratade med i morse, samma Gud har gjort världen. Eller hur? Det var för att den moderna vetenskapens pionjärer trodde på Bibelns Gud som de faktiskt började studera vetenskap. Jag menar, varenda en av dem, Isaac Newton, Planck, Galileo, som oftast liksom hälls upp som ateisternas kyrkan som såg ut på honom. Han var ju troende, han trodde på Gud hela livet. För kyrkan är ju konstiga saker, men det är en annan sak än Gud ibland. Så det finns ingen motsättning. När vi studerar här, vi kan studera med vetenskapliga metoder. Men vetenskapen kan inte svara på frågan varför, vad är meningen med allt det här? Då behöver vi Gud. Så på det sättet kompletterar de här sakerna varandra. Varför finns du? En vetenskaplig förklaring har att göra med sex och spermier och ägg och sånt. Och DNA. Och det är helt korrekt. Men Bibeln lägger en till dimension på det och säger så här: du finns därför att Gud vill ha dig. Du finns därför att du älskar. Du finns därför att Gud har syftet med ditt liv. Och det finns ingen motsättning mellan de här olika typerna av förklaring. Så apologetik handlar alltså om att försvara tro. Och jag skulle vilja ge er en liten introduktion, jag har redan börjat på det här ämnet. Och sen har jag tänkt så här, för att jag ska nämligen ha samma seminarium 4 gånger i rad nu. Jag har tänkt så här, att era frågor sen ska få styra ganska mycket av vad vi gör på den här seminarien. Vilket gör att då får jag lite varierande också alla de här gångerna. Så ni kan redan nu börja fundera på: vad finns det för frågor du skulle vilja ha svar på som rör det här med argument för den kristna tron? Eller hur svarar jag på den här invändningen när någon säger liksom, men vadå, det är ingen som vet om Jesus har funnits? Eller, men hur kan Bibeln säga så här? Hur kan vi tro på det? Eller hur kan Big Bang gå ihop med tro på Bibeln? Det finns ett bra svar på alla de här frågorna. Om du sitter och funderar på dem eller någonting annat, så fundera på det och sen så ska du få ett telefonnummer du kan smsa till, eller så går vi upp en mail så kan vi ställa dem direkt med. Men det kommer om ett tag. Jag vill bara göra en liten introduktion. Och jag vill säga så här: för mig så baseras min kristna tro egentligen på 3 olika saker, 3 ben skulle man kunna säga. Och det första skälet, det är: vi kan studera naturen. Vi kan med vetenskapliga metoder studera naturen. Och då är det så här, jag hävdar, vetenskapliga upptäckter mer och mer pekar på en skapar Gud. Det är det ena skälet. Och där kommer vi in på sådana saker som att Big Bang till exempel, den teorin är inte någonting som vi kristna har sagt, men vadå? Utan det är någonting som faktiskt styrker tron på en skapad Gud. Och det finns jättemycket annat. Det var en vetenskapsman, han hette Louis Pasteur. Jag tror att han kom på pasteuriseringen och lite annat. Han säger så här: a bit of science distances one from God, but much science nears one to him. The more I study nature, the more I stand amazed at the work of the creator. Alltså, det står en lite grann av vetenskap, säger, det distanserar en från tro på Gud. Men mycket vetenskap drar en närmare Gud. Och så säger han att jag själv, ju mer jag studerar vetenskap, ju mer jag studerar naturen, så blir jag mer och mer bara förundrad över Gud, skaparen. Einstein, han sa så här: science without religion is lame, religion without science is blind. Och det finns massa andra citat man kan ta upp som handlar om det. Så det är det första benet som jag stöder på. Det måste finnas en skapad Gud. Eller så här: det är det absolut mest troliga utifrån vetenskapliga upptäckter. Det andra som jag stöder på, det är att Jesus och Bibeln håller att tro på rent historiskt. Så det första handlar bara med naturvetenskap, så det andra har att göra med historievetenskap.
När vi tittar tillbaka på Jesu liv, när vi studerar Bibeln, framförallt Nya Testamentet, så finns det skäl att tro att det håller. Väldigt goda skäl att tro att det håller. Det är en annan typ av bevis än de filosofiska eller naturvetenskapliga, men det finns skäl och belägg att tro. Alltså, alla historiker är överens om att Jesus har existerat. Alla seriösa i alla fall, oavsett om de tror att han var Guds son eller inte, att han gjorde mirakel och så vidare. Alla tror att han har existerat. Alla, och när jag säger alla så menar jag typ 99% av allihopa, alla är överens om att Jesus dog på ett kors, han blev avrättad av Pontius Pilatus. Vilket Bibeln bekräftar och, parentes, Koranen förnekar. Och det är typ den mest säkra fakta vi har om Jesus, enligt alla, sekulära alla, att Jesus dog på ett kors, han blev avrättad av Pontius Pilatus. Och alla, i stort sett alla, även sekulära, alltså icke-troende, och jag studerar här i vad jag studerar så att säga på högskolan, så är det så att man är överens om att lärjungarna, de tidiga kristna, var helt övertygade om att Jesus hade uppstått från de döda. Även de som inte tror att Jesus faktiskt uppstått från de döda säger att lärjungarna lurades inte, de var faktiskt helt övertygade om att det hade hänt av någon anledning. Så det är historia. Och som sagt, jag slänger ur en massa saker nu bara för att få upp ett intresse, och sen tänker jag att det här skapar frågor och saker ni vill kommentera på. Därför så dyker jag inte ner djupt nu. Däremot när vi kommer till frågorna, då lovar jag att vi kan dyka ner på varje fråga. Och sen det tredje benet, det tredje området av skäl, argument till varför jag tror att den kristna tron är sann, har att göra med, man kan säga så här, att Gud fungerar. Det här handlar om mirakel, bönesvar, konkreta bönesvar, personliga upplevelser. Så det är det tredje området. Nu tänkte den att nu lägger du av här. Hur många av det här är det som har varit med något mirakel? Ganska många. Och sitter så här, ja, jag har inte varit med något mirakel, jag måste vara en dålig kristen. Det var absolut inte det någon sa. Det är många i Bibeln som inte fick vara med mirakel också, fast de var profeter och annat. Men att få se Gud göra saker, jag har varit med det mängder med tillfällen. Att se Gud röra i folk. Senaste gången som jag var med tydligt var till och med en person som inte tror på Gud, som fick uppleva hur hennes knä och hur hennes hörsel blev mirakulöst omedelbart återställd i kort, genom kort bön till Jesus. En person som inte ens trodde på Gud. Hon sa till och med att hon var satanist sen efteråt. Men hon fick uppleva Jesu kraft. Och att få vara med om sådana saker är inte bara såhär, jag har en liten mysig känsla också. Och det är fantastiskt att vi kan få uppleva Gud i oss som hjälper. Ursäkta mig, jag låter lite raljerande, jag älskar sånt. Men om du ska prata med en diehard ateist, jag var på möte, vi var 100 ungdomar, och du säger så här, det där upplevde jag på en rockkonsert liksom. Men konkreta bönesvar, när någon blir faktiskt botad omedelbart från någonting, sådana saker är också styrker tron på Gud. Och det finns faktiskt, jag ska göra lite reklam här nu också, för en bok som jag absolut inte har skrivit, men det finns en kille som heter Mikael Grenholm som har skrivit en bok som heter Dokumenterade mirakel. Där han faktiskt, det ganska nyligen kommer ut, han faktiskt går igenom, alltså dokumenterade mirakel, under som har skett, som är dokumenterade. Som till exempel, det finns läkarjournaler på att det här var felet, och det går inte att göra någonting åt det, rent mänskligt, medicinskt. Och så sen har någon fått bön i Jesu namn, och sen kommer de tillbaka, och så finns det journaler som visar att nu är personen frisk, och läkaren vet inte vad den ska säga och göra. Så jag bara säger att det finns, det är liksom inte bara så här att du måste tro på mig, det finns dokumenterat sånt här också. Så ser vi någon mer.
kan säga så här, som jag ändå är inne på böcker. Det finns också en kille som heter Lee Strobel. Lee Strobel, han var ateist och han var journalist. Han skrev om alltså kriminologi och kriminalfall, alltså han undersökte det. Hans fru blev kristen. Det är frälst, som man säger. Och han bara, ah, hon har blivit kärntvättad. Nu ska jag, som man, ta mitt uppdrag att föra henne tillbaka till den sanna tron. Jag vet inte om han sa så. Men han var så här, nej men hon kan inte gå och vara kristen. Det är just det löjligt. Jag ska bevisa för henne att den kristna tron inte håller. Och så bara så här, okej, vad ska jag göra? Jo, uppståndelsen. Därför att den kristna tron hänger ju typ på att Jesus uppstod från de döda. Paulus säger att om Jesus inte uppstod från de döda, då är det lika bra att vi går ut och syndar och gör någonting annat. För att vi kan äta, leva och supa och dricka som död. Som är med det. För att om Jesus inte uppstod, då är hela kristna tron falsk. Paulus säger. Så det Paulus egentligen säger, ursäkta att jag bara lägger till en kommentar när jag kommer tillbaka till Lisbeth. Det är så här, om den kristna tron är sann, då är den värd att dö för. Då är den värd att ge allt för. Om den inte är sann, skit dit. Alltså det finns inte den här mellantingen som vi ofta har skapat. Inte för honom i alla fall. Vilket fall. Lise Trobel tänkte så här. Om jag kan motbevisa Jesu uppståndelse, då har jag liksom kvaddat den kristna tron totalt. Så han började göra det. Han var ju journalist i yrket. Jobbade till och med alltså rättsfall. Så han började intervjua professorer, forskare, andra som historiker som jobbar med de här sakerna, både kristna och icke-kristna. Och han intervjuar dem, han ställer frågor, han kommer invändningar, allt möjligt. Och så börjar han skriva. Och sen, när han har kommit en bit in här, så blir han själv övertygad om Jesus måste ha uppstått från de döda. Alla bevis pekar i den riktningen. Det finns inga andra bra sätt att förklara varför de första kristna blev övertygade om att Jesus hade uppstått till exempel från den. Så han blev övertygad om att det är sant. Och då måste han dra den logiska slutsatsen. Jag behöver också bli kristen. Så han började säga att jag ska motbevisa den kristna tron. Och i det så blev han överbevisad om att Jesus och den kristna tron är sann. Och så blev han också kristen. Tillsammans med sin fru. Så det är vad som kan hända om du ska försöka motbevisa din kristna tro. Du kanske blir kristen. Och jag vill säga det, våga ifrågasätta saker. Våga ställa de viktiga frågorna. Därför att om du, lyssna nu noga, om du inte vågar göra det, då kommer heller inte din kristna tro gå på djupet. Om du inte vågar brottas med Gud. Om du inte vågar brottas med det som är problematiskt i vår tro. Då kommer du heller aldrig faktiskt, tror jag, lära känna Gud på djupet. Gud vill att du ska brottas med honom. Gud har inget emot att du ställer tuffa frågor. Därför att Jesus säger så här, jag är sanningen. Sanningen tål allt att prövas. Sanningen tål allt att prövas. Så, nu har jag gjort en liten introduktion. Och nu kommer det upp ett... Tada! Telefonnummer. Ja, men vi kan göra så här. Kanske. Så där tycker jag fint. Där finns det ett telefonnummer till Vilma. Så om man vill vara anonym så kan man smsa sina frågor till henne och sen kommer hon ta dem. Och resten av det här seminariet, det är 35 minuter kvar, så kommer vi ägna åt frågor. Så är det någon som har en fråga direkt så här och inte behöver vara anonym, så finns det en mic här. Och så tar vi och ber av det här och sen är det